Tjena Svensson, ska du på maskerad? Ska du snacka om maskerad? Den där utvischen. Jag är ute och springer lite grann, frisk och härlig. Du ser så jävla frisk ut, är du sjuk? Sjuk? Oj, jag mår som en kung. Sen jag spolar kröken. Jag mår som spola en kröken. Kung. Vadå spola kröken? Spola kröken, spola kröken. Tidens melodi. Man krökar inte som en dåre, man spolar kröken. Du har blivit godtemplare. Godtemplare. Haha. Vad är det? Jag har spolat kröken. Det betyder att jag krökar inte ur hela flaskan som en dåre. Vad är det? Jag tar lite puts. Mår som en prins. Jäklar nå där. Man mår bra av det, så det lovar jag. Så på tv går för det. Såg du Bettenburg och den här Bosse Johansson? Va? De hissar vikter. Oj. Det var imponerande, va? Jag saftiga bitarna, han samlade sig där och tog i vikten när jag höll på. Han hetsade upp med någon sådär. Han samlade sig, tog in en nu igen. Plåta, ska skroten upp i luften. Min grind! Jag började Min grind då! Min grind!